Yo, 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 what's up, people? What's up, what's up, what's up? Så har jag kört PvP. Och jag körde ju 1v1. Och den gick ju rakt ut sagt åt helvete, typ. Jag vann 1 av 1 miljon PvPs. Och sen körde jag arena och det gick inte så jävla bra heller. Men det är ju såklart första gångerna. Men jag tänkte, jag är level 13. Och nu hade jag tänkt mig att köra level 13 klar. Jag har inte lyckats med det än. Så då försöker jag mig på det. Ge mig på det. Frågan är, vad fan ska jag ha? Jag vill ju egentligen ha det jävla planet i början. Det vill jag ha i början. Yes! Så vill jag ha det. Det vill jag ha. Då kör vi. 1, 2, 3, 10. Det är ju mitt nya plan som jag har köpt. Men jag vet inte fan se vad som händer här nu. Så man kan få det. Man får inte det. Yes, jag fick S på en gång. Då har jag någon chans. Det är väl 13. Here we go. Jävla tur hade jag tog dem precis. 3 av 10. Kom igen. Det är faktiskt inte jävla lätt som man tror. 6. Men jag vill ha M för fan. Eller nej, ja, M blir det ju. Istället för S. What the hell kunde det hända? Bara för att jag skulle ta S-et. Jaja. Men jag har ju vapen level 7 i alla fall. Det är väl positivt. Jo, jag tänker inte säga någonting. Dö nu era jävla apor. Så dog jag själv. What the hell hände nu alltså? Ja, jag fick vapen level 7 ändå. Det var ju nice. Nu vet fan om jag har en chans nu, men ja, det är okej. Ja, den missade jag ändå ju. 2. Jag kunde ha haft 2 nu. Ja, skitsamma. Ja, men du fucking driver med mig! Jesus! Okej, okay, jag tänker köra igen. Tänker fan inte ge mig. Jag ska klara level 13. Come on! Där fick jag S-et. Kom igen nu. Wow, jag fick ju det jävla skit. Vad fan, jag vill ha mitt eget plan för helvete. Men jag fick ju med. Frågan är om mitt jävla eget plan är så jävla bra. Jag funderar faktiskt på... ska jag uppgradera den andra? Håll dig undan, håll dig undan. Den är jävligt bra att han skickar raketer bakom sig. Tycker jag. Just die, kom igen, play dead. Men level 13 ska jag fan klara av nu, kom igen. Tog inga extra vapen, vad fan är. What the hell, wow.
Sex of the year, kom igen nu. Yes. Jag hatar de här jävlarna, va? Aj, men du fucking driver med mig. Fuck off. Ja, okej, okay, jag fick 8. Det var bra. Jag tänker, fan, 9 av 10. Kom igen nu. Ja, det var nära. Kom igen, ta den. Nu har jag M. Går den bossa nu? Nej. Amen, fuck off då. Vadå, bite? Nej. Okej. Okay. Nej. Det kan jag inte ha. Men jag kan fan ha extra liv. Och jag kan ha missel. Och jag kan ha den. Så jag tänker fan ha allihopa. Jag ska klara av level 13. Come on. Level 13 is mine. Jag fick ju det jävla på en gång. Det är ju för fan ingen nytta. Kom igen med en ny plan nu. Ho, ho, ho. Det var nice. Jag ska nog ha haft det i bossen, men titta man. Ingen roll nu. Spara musiken inte det. Ta S1, vad fan! Kom igen! Ja, men så får jag ingenting. Wow! Jag följer efter då. Men ge mig vapen för fan, jag har bara 6. Nej, skit i det då för fan. Men fuck off. Nej, kom igen. Okej, sista gången säger jag fan upp för idag alltså. Det är det värsta jag varit med om. Fått någon jävla biljett i alla fall. Okej. Okay. Jag är inte det, jag är inte det, jag är inte det. Jag har bara musyl kvar. Okej, okay. Kör vi. Sista gången. Sen skiter jag att leva 13. Sidorna slipper honom igen. Men... ja, den är i alla fall bättre. Det är fan inte låna nu. Kom igen, ge mig mitt plan nu.
I didn't have nothing to say. I just died. Fuck off! Nu förlorar jag det också. Ja, nästa gång. Ja, jag kan inte dö flera gånger nu. Det är fan inte du, så. Takes off the ear, kom igen. Nej, men fuck off. Ja, nej. Jag ger fan upp för denna gången. Level 13. Ger upp. Tack för denna gången. See you later, pipellos. Bye bye.